motivering lyder: med finish i världsklass och det rätt fitment har denna bil allt man förväntar sig i denna klass. Den har satt standarden i trenden inom svensk bilentusiast. Därför går priset till bästa tyskstuk Stens och Hellefärs till Roland Zetterström! Grattis Roland! Du har ju varit med länge. Ingen som slår. Vi får hålla micken här uppe, utan killarna vill höra vad du säger. Det blir mysigt om vi får småprata lite, men vi kan dela med oss. Du har ju... Ja. Han är lite tystlåten, han är från Falkenberg. Jag vet inte, det är någonstans utanför. Det är just därför, det pratar lite långsamt, men vi ska hänga med. Därför du rullar så långt eller till. Ja, nej. Men du har sett, när byggde din första bil? Jag kommer ihåg det första reportaget jag skrev om dig. Det var om en Volvo 240. Kommer du ihåg det? Ja. Det är för att jag själv har haft en Volvo 240. Ja, Volvo-raggar jag. Ja, det hängt i sen. Ja. Men jag fick ett litet uppdrag idag. För här, på den här lappen så står det gubberoller. Det är ju Snapchat ju. Ja. Jag tror att du får ge Hans-Ove en någon gång här. Ja, det är bra det. Tack, grattis till priset. En stor applåd. Roland, din gubbrolle.